Ja, men spill, vet du vad det där kostar? Billigt, spill inte överallt. Försök träffa hål. Ja, men jag försöker. Så, det blir bra. Vad satan. Så, svälj den. Fan Leif, jag tycker inte om lakris. Ja, men Billy, vi har inget val. Stöter vi på hundpatrull eller vad som helst när polisen igen söker bilen, då är det där det säkraste sättet. Satan, det går inte, Leif. Jag får trycka upp på andra hållet. Du får inte in i bilen, Billy. Ut härifrån, inte hålla på in i bilen, snusk. Okej, okay, ut. Nu är de snart fram i Stockholm. De verkar ha en jävla fyrfällsfölse, alltså. Satan! Fan, det går inte, Leif. Var din mindre? Ja, hoppa in i bilen. Nu räcker det, Billy. Du får svälja den precis som annat folk. Billy, vänta dig nu! Det går inte, jag kommer.